Briljant är två killar från Stockholm. Vi har gjort musik i cirka 5 år. Vi träffades faktiskt på ett extrajobb. Det gjorde vi. Vi jobbade båda på ICA. Och där så klickade vi med varandra. Båda gillade musik. Och sen dess har vi varit i full gång. Och blivit riktigt bra polare. Också. Det har vi också. Det får man inte glömma. Bra för dig handlar om känslostormen som kan uppstå vid ett distansförhållande till en partner eller till en bästa vän. När det är tufft att vara ifrån varandra så ska man någonstans som själv, som individ, känna att det kan ha något positivt faktiskt att vara ifrån varandra i tuffa tider för att sedan bli starkare när man väl hittar tillbaka till varandra. Så det är bra för dig. Fabian, vad tänker du på? Har du något ord? Det finns bara ett ord i min värld och det är ju briljant. Den här frågan är ju så svår för man, i alla fall jag, lyssnar ju på musik konstant och det är olika genrer och det beror på humör och dittan och dattan. Men om jag måste komma på en låt så här så är det egentligen en remake av Luther Vandross gamla klassiker Never Too Much. Den är nu gjord med Fat Joe, det är en sampling av Rihanna, det är Cool and Dre som producerar låten och den heter Sunshine. Och den är riktigt bra. För mig så är det mycket svensk pop just nu och det är svårt att välja en specifik låt. Jag måste nästan välja en artist. Och jag lyssnar väldigt mycket just nu på Molly Sandén. Jag gillar produktionen i hennes låtar, tycker hon är riktigt grym. Hon är grym. Fantastisk sångerska och artist. Skulle jag vara tvungen att välja så skulle det absolut vara Eminem. Uff, vad jäkla bra. Det svaret är svårslaget. Men om jag får tänka lite mer kopplat till vår genre så hade det varit riktigt fett att ha Tjuvjakt i en collab. Ja, men. Jag älskar deras låtar, deras texter, deras flow, produktionen. De är wow, det hade varit riktigt nice. Glad sommartid, sol, inte sommar.